Ja, hörni, allvarligt talat. Hur ska man göra med det här äppelfläsket? Det är ju väldigt billigt. Det är tre enkla ingredienser, salt och peppar. Det är väldigt nyttigt. Det är enkelt att göra. Det smakar jättebra. Och problemet är att man borde kanske varna lite grann för det, eftersom om man en gång äter det här så kommer man att fortsätta, det garanterar jag. Det här är en rätt som kommer ifrån Danmark, såklart, där man är specialister på fläsk. Den är särskilt bra att göra så här års på hösten när äpplena är som bäst. Jag tycker man ska använda svenska äpplen eller möjligen danska om man har det. Men inte de här Golden Delicious och Granny Smith och vad de nu heter i affären som finns året om. Och jag tycker inte smakar så mycket. De svenska äpplena är ju fantastiska och man kan välja ut ett bra genom att lukta på dem. Lite diskret sådär i fruktdisken. Har de en stark och fin lukt så har de en stark och fin smak. Här passar det ju väldigt bra med äpplen som har en viss syra och en viss sötma. Man kan kompensera det med salt och några droppar vinäger om man vill ha starkare syra och sötma. Men de äpplen som vi använde, det var Ingrid Marie och de var väldigt aromatiska, väldigt lagom söta och lagom syrliga. Så vi tyckte inte att vi behövde tillsätta någonting. Man kan använda många olika sorters fläsk när man gör det här. Ursprungligen så använder man skivat sidfläsk, rimmat eller färskt. Man kan förstås tärna fläsket eller skära i tjockare eller tunnare skivor. Man kan använda rökt fläsk. Bacon går utmärkt att använda. Sådana här färdiga fläsktärningar av bacon eller rimmat fläsk går också jättebra att använda. Vi beräknar kanske 1,5 hekto fläsk eller något sånt där per person. Ja, man kan använda, om man vill ha någon magert fläsk så kan man förstås använda fläskfilé. Det blir alldeles utmärkt det också. Vi använder oss av fläskkotletter. Det är som sagt enkelt att laga det här. Man tar fram en bra stekpanna som är rymlig och som rymmer alltihopa, för allting görs i samma panna. Man lägger i smör och låter det ta lite färg. Som man säger, när smöret har tystnat så är det lagom att lägga i sitt kött. Och sen låta det ligga där på medelhög till hög värme tills det får lite lagom färg. Det behöver inte alls bli genomstekt eftersom det ska puttra efteråt. När fläsket börjar se fint ut på båda sidorna så är det dags för löken. Den har vi strimlat i stora strimlor. Det är inte särskilt noga. Man kan förstås tärna och göra större eller mindre bitar som man vill. Jag tycker löken ska i lite före äpplena så att den hinner steka och bli mjuk. Och det gör ingenting om den tar lite färg heller, det blir bara gott. Löken får ligga i 5-10 minuter så att den hinner få sig en ordentlig tillagning innan man lägger i äpplena. Vi tycker att det är lagom med kanske en stor lök och ett stort äpple per portion. Det där varierar också väldigt mycket. Från början tror jag att man hade betydligt mera äpplen än så här. Man kanske hade dubbla mängden eller tredubbla mängden. Men det är också lite som man tycker. Jag tycker personligen att det är väldigt gott med lök, så jag tar gärna rikligt av den. Sen så får, som sagt, löken har puttrat ett tag och äpplena lägger man i lite ovanpå det andra. Och sen är det dags att bräsera, som det heter, alltså skjuta eller puttra det här. Man skruvar ner värmen, lägger gärna på ett lock och låter det här koka i 10 minuter om man vill ha lite konsistens kvar i äpplena. En halvtimme, kanske 30 minuter om man vill att de ska koka mjuka. Det tycker jag är gott. Vi låter dem koka mjuka, men inte så att det blir mos om man kokar ännu längre. Så det beror lite på äppelsorten, men
Men det är väl risk för att det blir mos. Det blir jättegott också. Det blir som en lökröra med äppelmos i. Fungerar utmärkt till köttet det också. När allting är klart så tar man hela stekpannan och ställer på bordet och serverar ur den. Det är en enkel och rustik rätt. Till det hela så serverar man gärna. Om man har det till lunch i Danmark så äter man en rågbrödsmacka till och inte så mycket mer. Vill man ha det mer som en middagsrätt så kan man ta potatis är bra tillbehör. Grönsaker är förstås bra tillbehör. Potatis fungerar både kokt, stekt och potatismos. Allting blir väldigt gott och den här lök- och äppelröran fungerar som sås till. Det här är en rätt som jag tycker att du ska pröva om du törs. För har man väl prövat det som sagt så blir man tillvand för livet. Lycka till, det här blev jättegott.